Hej och välkomna hit. Hela veckan har vi pratat om vårt tema Piller Sverige. Idag ska vi prata om ADHD, en diagnos som bara ökar och ökar 500% när det gäller män och kvinnor på de senaste 10 åren, och väldigt mycket medicin skrivs ut. Frågan är, behövs den här medicinen eller inte? Och är det för många diagnoser? Det är en så kallad överdiagnostisering. Det ska vi prata mer om, men först kan ni få höra hur det är att leva med ADHD. Det är Viktor Frisk som ska läsa ur sin kommande bok. Ja, då tänkte jag läsa exakt som det står. Hej, jag heter Viktor Frisk, men särskilt frisk har jag aldrig varit. Ända sedan jag var liten så har jag känt mig väldigt annorlunda. Jag har alltid haft ett överskott av energi, och ibland känns det som ett litet djur springer runt inuti mig och försöker tränga sig ut. Många gånger har jag sårat folk och sagt saker jag inte har menat. Jag har helt enkelt inte kunnat låta bli. Det gör så ont efteråt, och jag blir så arg och sjukt ledsen. Framförallt arg på mig själv, och då kan jag hata min sjuka hjärna. Det tog mig 17 år innan jag fick diagnosen ADHD. Det var 17 år alldeles för länge. Hade jag och min familj fått veta tidigare hade det besparat oss så mycket sorg och smärta. Dessutom hade min tid i skolan förmodligen sett helt annorlunda ut. Istället blev det den absolut värsta tiden i mitt liv. Men med åren har gått så har jag lärt mig att omvandla min energi till min superkraft. Hade det inte varit för min ADHD så skulle jag aldrig varit där jag är idag. Jag är absolut inte rädd för att misslyckas. Jag vågar drömma stort, och jag ser ingenting som en omöjlighet. Min diagnos är min turbomotor som får mig att orka köra på ännu lite hårdare när andra hade gett upp för länge sedan. Egentligen vill jag bara leka och kul och göra alla andra människor glada. Men det finns fortfarande stunder när jag mår väldigt dåligt, vilket är en del av den här diagnosen. Jag överanalyserar allt, grubblar för mycket och suger åt mig känslor som ett kaffefilter. Ibland kokar det över. Det finns även svarta stunder då jag bara skulle vilja lägga mig under en filt och sluta finnas till på riktigt. Mm. Välkommen hit, Viktor. Och du har tagit med din pappa, Tommy. Ja. För det är ju väldigt mycket så att det är en anhörig diagnos också, kan man nästan säga. Mm. Att det är ett väldigt speciellt att vara förälder till ett barn som har ADHD. Ja. Det här kände man ju att du ibland vill väl, och så blir det väldigt fel. Jag har aldrig velat någon människa något ont. Mm. Men det är så många gånger i livet. Det känns som att det tar emot. Jag säger saker som jag faktiskt egentligen absolut inte menar. Och då går jag hem på kvällen, till exempel när jag gick i skolan, och tyckte det var jättejobbigt. Mm. Du har aldrig varit väldigt kreativ. För de som inte vet så är du ju halvan av Samir och Viktor. Och två gånger i Melodifestivalen. Två gånger. Ja. Men där ser vi er på scenen. Och det här blev ju jättestort. Och ni hade väldigt många fans. Ja, verkligen. Mm. Och det är de som också gör att man kämpar varje dag. För man vill verkligen leverera och ge ännu mer till dem också, såklart. Mm. Vi ska prata lite om den här tiden, för det blev också en väldigt jobbig tid för dig. Mm. Men om man backar tillbaka till din barndom, innan ni visste, Tommy, hur var Viktor som barn? Ja, han var ju bråkig unge. Han hittade på mycket. Han var inte våldsam, men han hittade på mycket. Kan du ta några exempel på? Ja, de ringde ju varje dag 3. Då hade man ju ångest, för då ringde ju läraren och talade om vad han hade gjort eller inte gjort. Och ni väntar på det där samtalet? Ja, på slutet då liksom var det ju Anna eller jag som skulle svara. Hur kände man sig som förälder då? Ja, man kände sig lite misslyckad, kände man sig. Mm. Men ändå så försökte man ju förstå vad det var. Mm. Och det här att försöka förstå det, samtidigt så sa du väldigt ärligt när jag pratade med dig där ute att det var också så att du ofta blev väldigt arg. Ja, jag har varit jättearg. Och trött på att han var som han var. Och då tänker jag med dig, Viktor, det måste vara jobbigt. Du var liksom ett problem överallt. Det kändes på något sätt som att man var ett problem var man än gick. Oavsett om man var i skolan så fick man skit ifrån skolan. När man kom hem då fick man skit för allt skit man hade gjort i skolan. Och det är så här, man vill ju aldrig. Alltså, flera gånger som jag, alltså, verkligen innan jag gick in i skolan tänkte att idag ska jag verkligen inte göra någon människa någonting dumt. Jag ska sitta still på min lektion och jag ska hämta böcker och bara göra exakt som alla andra gör. För jag var så fascinerad av alla andra elever som kunde leva ett, så på något sätt ha roligt och kunna plugga och kunna sitta still på stolen.
Så det har ju verkligen varit en resa. Och det misslyckades, trots att du hade de där... Gång på gång. Tankarna hur du skulle göra. Det misslyckades hela tiden. Ända tills nu, liksom, när man börjar hitta tillbaka. Mm. Hur var det att få kompisar då, när du liksom... Jag tror att jag har alltid haft väldigt mycket kompisar, men det har ju oftast blivit så att man har ju sagt saker som man absolut inte har menat till folk. Och det är då det kan bli så att man får ovänner också. Mm. Jag tänker, Tommy, sökte ni hjälp då, du och din fru? Ja, Anna till slut begärde hon ju en utredning. Eller de måste göra någonting, någon åtgärdsprogram eller någonting. Hur gammal var jag då? Jag tror jag var 10. 10-11 där någonstans. Mm. Och då var han ju på en utredning och fick träffa någon och prata. Och vad sa de då? Alltså. Men den utredningen kom tillbaka och... Ja, han är ett besvärligt barn. Hur kändes det då? Det kändes ju inte roligt. För då var det som att, tog ni åt er själva? Ja, det gör man ju. Som hade det varit för curliga föräldrar eller något? Man fundrar ju hela tiden. Ja. Och så men jag vet nu att du har skrivit en bok som kommer ut i april, 5 april. Ja. 5 april tror jag släpps. Och när du har läst vad du har skrivit så har du blivit väldigt ledsen, för du har sett hur jobbigt du har haft. Alltså när jag går in på min bok och verkligen ser att svart på vitt hur verkligheten har varit, så blir jag nästan så att jag själv blir lite tårar. Och bara, ska något barn överhuvudtaget behöva gå igenom den här smärtan och sorgen som jag har gjort? Mm. Vi måste gå framåt. Vi måste gå framåt i utvecklingen. Och barn ska ha rätt till att få hjälp. Mm. Ni fick ingen hjälp under de här åren. Och det var, vad jag förstår, jättetufft. Och så gick det ända fram till du var 17 år. Då blev det en diagnos. Då begärde han ju... Då begärde jag själv. Då var det så här, annars går jag i terapi eller... avsluta mitt liv. För jag kände att det var på den gränsen att om inte jag ska leva ett liv och kunna ha lika roligt som alla andra har, hur ska jag då leva livet? Du kände så att det fanns ingen mening med att leva. Det fanns ingen mening. Alltså, man gjorde bara fel hela tiden. Men samtidigt är jag väldigt glad och alltid varit en väldigt glad person utåt också. Men det blev ju väldigt svårt. Så när jag var 17, då bestämde jag mig själv. Jag gick upp till, vad heter det, BUP, va? BUP, beställde lite. Och det första han läkaren säger, som var en jättefin kille, jag kommer inte ihåg hans namn, på Eskilstuna då. Han säger det, men man skulle kunna tatuera in ADHD i pannan på dig. Mm. Hur kändes det när du fick en diagnos då? Men alltså, det var en lättnad. För det, även fast det var mig, som jag trodde att det hade varit fel på mig hela livet. Så var det egentligen inte mitt fel. Många, jag kan inte skylla allting, för jag är också ett bråkigt barn ibland, såklart också. Men när man fick, alltså när man kommer på att det är någonting som är fel, tänk om läraren hade kommit på det här tidigare. Då hade jag kunnat gått och tränat innan skolan för att komma ner i samma antidopsystem som alla andra barn och elever. Mm. Då hade du hittat olika sätt, att en strategi helt enkelt. Verkligen. Men då kände du plötsligt igen dig. Ja, jag kände ju en... När han satt och frågade och han svarade och han förklarade hur det där fungerar, så kände jag igen mig. Men jag har ju tränat mycket. Tror du att du också har ADHD? Ja, alltså inte så grovt som mig, men lite, mycket skit hittade jag på innan jag började träna. Men sen tränade jag har hört en hel del från farmor. Men du har alltså tränat sen du var väldigt ung? Ja, jag tränade ända sedan jag kunde sparka på en boll och kasta en boll. Du har provat att äta medicin. Jag har provat att äta medicin. Mm. Och jag börjar med att säga att det här är väldigt individuellt. Mm. Det är upp till var och en. Mm. För vissa funkar medicin jättebra. För mig funkar det inte bra. Vad händer med dig då? Jag tycker faktiskt att du ska svara på den frågan. För det var du som såg förändringen när jag började. Mm. Och då är det Concerta, Ritalin. Och sen precis så testade jag en gång till precis innan Melodifestivalen. Vad hände då om du skulle beskriva det? Alltså, han förändrades helt. Man liksom bara gick och tittade och tänkte. Han vart apatisk, skulle jag säga. Mm. Och sen tog du bort aptiten. Så när Anna och jag såg 2, då började slamra och stekte han lövbiff och pommes frites och grejer 2 på nätterna. För då hade det släppt, då var han hungrig. Så 2 på natten började han käka? Så efter en par veckor där sa jag, du får sluta, vi måste ju sova om det. Kan inte stå och lyssna på... Förstod du då att det handlade om medicinerna? Ja. Och då slutade du? Jag slutade med medicinen. Ja. Och det var jobbigt också. För det var fortfarande den tiden att jag gick i skolan och så. Det var väldigt problematiskt. Hela livet har egentligen, just med skolan, har ju varit ganska problematiskt.
Men sen så hittade jag styrkan på något sätt att börja hitta till träning. Mm. Att det finns andra saker som gör att jag kan strukturera mitt liv på ett bättre sätt. Vad är det mer då som du har använt dig av? Jag har tränat jättemycket och verkligen försökt. Jag har varit lite av en jojo-tränare, men när jag verkligen har försökt så har det gått. Mm. Sen så att hänga upp kläderna dagen innan. Jag försöker skriva listor. Jag vet inte hur många listor jag skriver i min lägenhet. Och jag försöker verkligen bli bättre och bättre för varje dag som går. Så att du strukturerar väldigt upp allting för allt som jag har på gång med musik. Det är ju blogg, sociala medier, allting. Det är ju som ett, alltså det är som ett heltidsjobb. Mm. Samtidigt jobbar jag med ett heltidsjobb vid sidan av också. Så jag måste verkligen ha punktvis hela tiden för att jag ska få det att funka. Och när du träffade Samir så blev det superkraft ihop kan man säga på scenen. Verkligen. Men det var det ganska tufft. Ja, också. Du har ju kört runt oss en hel del så du kan ju berätta lite. Ja, det är ju som en atombomb i bilen. De pratar och pratar och pratar. De pratar samtidigt dessutom. Ja. Vad tänkte du då, Tommy? Ja, jag hade ju ljudböcker och grejer med mig jag skulle lyssna på. Jag fick inte lyssna på någonting. Nej, jag tänkte det här går inte. De somnar väl. Nej, då sov de en i stöten. Och ni till slut orkar ni inte riktigt med varandra utanför. Men det blir ju så. Folk ser ju bara rubriker. Mm. Det de inte ser, det var 92 spelningar där vi verkligen försökte kämpa och kämpa och kämpa. Mm. Till slut så blir det så att man rycker ihop. Skulle ni två tillsammans åka på en turné 92 spelningar, då hade ni också ryckt ihop. Ja, skulle det vara riktigt kul. Så, nej men det blir så. Men vi har verkligen hittat tillbaka till varandra idag och försökt vara ifrån varandra ett tag. Mm. Vilket jag tycker är en diplomatisk lösning. Mm. Och så nu ska ni göra något nytt igen. Ja, vi släpper vår nya låt i maj och sen åker vi på en sommarturné igen. Men eftersom vi är inne på det här med medicinering nu, vi ska prata mer om det sen. Så var det så att du provade en gång till. Ja, och det här var ju under, på tal om Samir och Viktor, jag tänkte att nu ska jag ge en chans till. Mm. För jag hade inte riktigt kommit in i de där rutinerna som jag ville än. Mm. Och då testade jag faktiskt medicinering precis innan vi åkte ut på turné. Mm. Och det var som att jag fick nästan social fobi. Jag kunde gå in i ett rum och bara sätta mig ner och bara gråta av egentligen ingen anledning alls. Mm. Och då kopplade du igen ihop till med att det var medicineringen? Ja, det var ju medicinering. Och folk bara, håll ut, försök. För det här var Elvanse då, som en annan metod av ADHD-medicinering. Men jag klarade det inte. Jag var tvungen att lägga ner det för att kunna orka vår turné. Mm. Som i övrigt var väldigt jobbig. För nu har du vänt på det väldigt mycket och tittat på. Efter att du har varit ett problem hela ditt liv. Ja. För omgivningen och för dig själv. Ja. Så verkar det som nu har du skrivit en bok där du ska visa på andra sidan av att vara ADHD. Jag berättar i boken framförallt hur det är att ha ADHD. Mm. Men samtidigt så berättar jag också att om man använder rätt planering, struktur, träning, allt som jag berättade. Jag har lärt mig att omvandla min ADHD till en superkraft. Mm. Och den kommer ut, det har väl du sett att det finns mycket kreativitet och kraft. Men sen måste ju som förälder också måste man lära sig att tackla ungarna. Du har också gått i terapi? Nej. Men man får jobba med sig själv eller gå och ta hjälp av någon tror jag. För att man måste ju tackla det från olika. Men hur har du tänkt när du har tacklat det, hur du ska börja? Ja, i början var jag ju så här arg. Mm. Sen har jag lugnat ner mig och sen har jag inte varit så arg. Nej. Och kan du ge ett exempel på hur du gjorde tidigare och hur du gör nu? Ja, han ringde alltid så skulle köpa någonting eller han skulle göra någon, eller det gör han fortfarande. Och då går han, jag ska göra det. Och det vet han att, ja Anna, det är dummaste du kan göra. Men då kanske man smsar så här, okej, gör så, ha så roligt. Och då gör han ju inte det. Mm. Men har vi liksom varit aggressiv och sagt, det här ska du inte göra, det är dumt, du gör inte det. Då har han absolut gjort det. Mm. Men så fort han fick göra, då ville han inte göra. Jag har alltid gått min egen väg. Då börjar du tänka till när du inte blev, fick motstånd hemifrån. Ja, men självklart, men det blir så här, han kör med omvänd taktik. Vänta. Vad är det nu så fel? Och då börjar man själv tänka, bara, han kanske har rätt. Det kanske blir för dyrt att åka på den här utlandsresan nu. Jag kanske ska vara lite lugnare i mitt eget tänk. Ja, och det är det jag har fått göra nu när jag flyttar upp till Stockholm och bor helt själv. Mm. Ja, bra. Du har struktur hemma, du har lappar, du har kalender. Jag har tavla. Du har tavla. Och jag försöker. Och du jag tränar. Jobbar och jobbar och jag tränar och tränar. Och jag försöker verkligen. Meditationsläger. Exakt. Mm. Det var väldigt coolt. Mm. Ja, bra att veta. Och så måste man som förälder lägga om kurs också, låter det som. Ja, det tror jag man måste. Ja, hörni, om ni sitter kvar så ska jag ta in en tjej som heter Mariam som är 15 år gammal. Och du kommer nog känna igen dig mycket i hennes historia. Garanterat. Och hennes mamma.
Och där har vi också fått höra en historia om ingen annan hjälp än tabletter och vad det ledde till. Alldeles strax är vi tillbaka.